Okay, and the hoopah, they also met the holy shit. We are coming for a berätta hur dåligt allt blir. För er som inte fattar vem jag är, jag är alltid skapelsen som gick sisådär. Come on, jag är en dissad buss, en helpens buss. Tänk en natt på tiden när man är 40 plus. Jag är läkbergsromaner, går på fest med talibaner. Harvey Weinsteins framtidsplaner är på vägen med Brexit, att få in genom exit. Skammen när din pappa är på fest och dansar sexigt. Jag är jobbiga grannen, skandiga mannen. I ett samlag mellan spindlar är det jag som är handen. Jag är framtidstron i Laxå. Jag är alla pandemier i taktsmelodier. Rösterna på populistiska partier. Jag är sockret i läsk, lågprisfläsk. Idioterna när man ringer helpdesk. Jag är Lamberts klapp, helt och gamla allsatt. Och han som alltid lånar din iPhone-sladd. Jag är kisset på ringen, telefonbergingen. Och när någon måste göra något åt våldet är jag ingen. The ultimate shit. Jag är all samlad frustration. En 180 svärds powerpoint-presentation. Jag är tronad religion, kan ha en viktig funktion. Jag är stenen i skon på en danslektion. Jag är din folkpension, en nätkonspiration. Leif G.W. Perssons kondition. En svampinfektion, din deklaration. Och Sveriges försök till integration. Är att vakna på bussen med fel destination. Och är du jobbet är jag ännu en av organisation. Jag är en läkare som är en pressad situation. Blandar ihop ett syntest med hjärntransplantation. Jag är noll koncentration hos ravans generation. Folkhälsomyndigheterna stallar för information. En kroppsvisitation där de hittar en melon, vaselin och en pion i din en station. Jag är ännu en restriktion. Jag är en prov på obduktion. Jag är Madonna som lektion. Jag är tequila utan salt och citron. Och nästa morgon känner du dig som någon urhållningsnål. Du tittar på ditt klick och håller fattas en miljon. Du har köpt en pingvin på en nätaktion. En adoption, en chalut, en vaccination. En signerad pelagon av postballon. Du börjar tappa det, du känner någon typ av depression. Du får inte ihop det lite som att vara morgon. Jag är alltid där, lite till som ger irritation. Och tycker du jag snackar fint så vill jag säga pardon. För jag vill höja ditt finger i vår kommunikation. Jag är blott en reflektion på hur det ligger till. Du är våran civilisation. Det som vi gjort och gjort, det fattar jag. Det finns ingen pardon, men du bestämmer framtidsvision. Vill du ha en bajsmacka eller en plusmeny portion? Mic drop! Svensk mic drop! Det är när skyddsombudet har sagt att man får inte slänga micken på golvet, för då kan det bli rundgång och någon kan bli kränkt. Så lägger vi ner micken så försiktigt vi kan på golvet i samförstånd med hela produktionen.